Då ska vi ta oss en liten titt på naturreservat Danska Fall som man hittar här i Simlångsdalen öster om Halmstad. Vi valde den blå vandringsleden som är en rundslinga på ungefär 2,5 kilometer och som tog oss igenom det mesta av den fina bokskogen på väg till vattenfallen. Sedan följde leden den lite större gångvägen tillbaka till parkeringsplatsen. Och här är kartan som fanns på parkeringsplatsen. Knappt 200 meter ifrån parkeringsplatsen när man kom ner till Skällåsa sjön startade rundvandringen. Vi valde att svänga vänster 1,6 kilometer till fallen. Vi kom omedelbart in i en fantastisk bokskog. Syftet med naturreservatet, förutom då att tillfredsställa friluftslivets behov, är bland annat att bevara ädellövskogen, sumpskogen och vattendragen, som är mycket värdefulla livsmiljöer. Här kommer vi fram till ån Asman som är lite längre upp bildar Danska Fall. Stigen gick inte mycket ut med ån. Det var lite för brant och eländig terräng. Och här hade vi kommit fram till Danska Fall, eller Fallen. Och så följde blå led den här vägen tillbaka till parkeringsplatsen. Det här var en mycket fin promenad där fallen och bokskogen var höjdpunkterna.